Då ska vi se, är den här talföljden aritmetisk? Jag ska motivera mitt svar. Jag tittar här, hur stor är differensen mellan två på varandra följande tal? 13 till 10, här har jag då minus 3. Från 10 till 7, det är minus 3. 7 till 4, det är minus 3. Från 4 till 1, det är minus 3. Så eftersom den här differensen är lika stor hela tiden så är det här en aritmetisk talföljd. Så svar, ja, det är en aritmetisk talföljd eftersom differensen är konstant.